Hej och välkomna allihopa här i publiken. Jättekul att ni är här. Och även ni där ute i världen som ser detta på Facebook live nu eller senare. Jag heter Otiliana Rålandsson och är ansvarig för Demokrativeckan som är del av Demokratiåret här i Skellefteå kommun. En satsning som kommunen gör för att fira demokrati 100 år i Sverige. Men som vi alla vet, demokrati är ju inte det allra enklaste överhuvudtaget. Utan det är något som vi behöver stöta och blöta hela tiden, jobba framåt för. Så den här veckan firar vi detta, denna kamp, med många olika inslag. I onsdag så hade vi tal som var oerhört fina av länsråd Lars Lustig. Även kommunaldirektören här i Skellefteå, Kristina Sundin Jonsson, och Daniel Odin, politiker här i stan, också var medverkande. Det var väldigt tankvärda ord om demokratin och att vi inte kan ta den för givet. Och mer hände under veckan, men ikväll så kommer det faktiskt att vara Komedi utan gränser, en stand-up show på Mullberget. Som ges då utav Flying Reindeer Comedy Club här i Skellefteå. I morgon så på barnkulturdagen så kommer Jörgen Svedberg, som också är Demokrativeckans husmusiker, att göra en föreläsning om barn och barns rättigheter i samhället. På söndag här på Nordanå så kommer då Matilda Kjellmor att göra sin föreställning Kvinnorkan. Där hon går tillbaka 4 generationer i sitt eget liv i kvinnorna i rakt nedstigande led. Hur de har levt och verkat här i trakten. Och på måndag då har vi en jätteintressant trestegsraketsföreställning med Daniel Lidström som jobbar för Europa Direktkontoret. Och Magnus Blomgren från Umeå universitet som är statsvetare där. Och sen kommer de också ha ett samtal tillsammans. Det kommer bli jätteintressant. På tisdag så är det föreläsning digitalt om rösträttsresan. Kvinnors rösträttsresa. Och på onsdag avslutar vi med en föreställning av Sara Spekter. Som kommer vara här på scen. Och därefter en föreläsning av Gunilla Sandberg om konst och demokrati. Så ni får jättegärna komma, vara med och delta. Det finns mer i detta program och det hittar ni på nätet på Visit Skellefteå Demokratiåret. Men nu är vi ju här för föreläsning med Lena Berggren. Hon är docent i idéhistoria och är mycket populär föreläsare när det kommer just till temat nationalpopulism och demokrati. Så med det sagt så låt oss ge Lena en varm applåd och njut av dessa tankvärda ord som hon kommer att lägga fram till oss. Tack! Ja, vi får väl se hur det går. Först så tänkte jag säga bara Kvinnorkan, gå och se. Matilda är fantastisk i den föreställningen. Jag har sett den tidigare. Ja, det här då, nationalpopulism och demokrati. Det jag ska göra idag, eller vi kommer att börja med att vända på det här först och främst. Jag kommer inte att börja prata om nationalpopulism, utan jag kommer att börja prata om demokrati. Helt enkelt därför att det kan vara bra att ha koll lite grann på vad demokrati är för att se vad är det då nationalpopulismen skaver emot i modern liberal demokrati. Så att jag kommer att börja med att titta lite på demokrati, sen lite grann på nationalpopulism och sen fnula lite grann på hur skaver de här mot varann och hur kan man tänka sig att se lite grann framåt. Jag är som sagt verksam i Umeå universitet. Jag jobbar deltid där. Övrig tid så ägnar jag mig åt sånt här. Populärvetenskapligt, folkbildande arbete. Jag har spelat teater på den här scenen. Jag har varit med i en uppsättning tillsammans med Västerbottens teatern om demokrati. Vilket var extremt roligt. Jag har jobbat med serier. Jag har jobbat
Vi har varit med och gjort ett seriealbum. Vi håller på att jobba på ett till. Det första handlar om fascism. Det nya är tänkt att handla om demokrati. Jag har också jobbat med en konstnär i ett projekt. Och lite såna där saker. Och jag har då upptäckt också när jag varit ute och pratat just det här att det finns ett sug efter kunskap på de här områdena. Och jag har också då valt att försöka plocka tillbaka det här intresset utifrån in på universitetet och utvecklar också nu akademiska kurser på de här områdena. Och där min egen forskning ligger i då att jag har ägnat mig åt att försöka begripa hur antisemiter och fascister tänker. Så det är främst där. Jag är inte egentligen en demokratiforskare, men har läst in mig mer och mer på det. Dels därför att det är ofrånkomligt om man tittar på fascism och nationalpopulism och liknande saker. Men också för att jag, när jag har varit ute och pratat, har insett att jag kan inte jättemycket, eller kunde inte jättemycket om det här. Nu tycker jag att jag kan lite mer. Så. Om man då ska börja med det här med demokrati, så kan man ju säga, vad är det för någonting då? Ja, man brukar ju koppla det här till de gamla grekerna. Aten, den lilla stadsstaten, på framför allt 400-talet före Kristus. Och det är därifrån också som begreppet kommer. Och det är från grekiskans demos och kratos. Demos betyder folk, kratos betyder styre. Så folkstyre, helt enkelt. Och när man då i Aten pratade om demokrati så talade man om direkt demokrati. Alltså att folket samlades på torget och fattade gemensamma beslut. Och om man hade behov av någon som skulle sätta sig in i en fråga lite extra eller sköta ett ämbete, då lottade man ut det här bland då de här som var på torget. Och det låter ju bra. Men vi vet ju också då att i den atenska demokratin så var det väl någonstans kring 15-20% av de som bodde i Aten som fick vara med. Vilket jag också ser i den här bilden bakom mig. Som jag faktiskt har lånat ifrån demokratiföreställningen jag hade med Västerbottensteatern. All makt åt folket tycker jag, men precis, det verkar ju som en bra idé. Men ni ser ju där längst ut att alltså, kvinnor och slavar, de kan ju inte vara med. Kvinnor har ingen hjärna, så de kan inte vara med och ha politiskt inflytande. Slavar är någon annans egendom, så det går inte heller. Och den här tjommen som liksom här i mitten håller med, han som säger så här, men precis, han är lite lurad för han är utlänning. Och de fick inte heller vara med. Utan det var de atenska fria männen. Det var de som utgjorde folket, som då styrde sig självt. Och tittar man på det här med moderna ögon då så är det ganska uppenbart att det här var ju inte så demokratiskt. Men det kallades för demokrati. Och sen kommer det då flera exempel genom historien. Romarriket, den romerska republiken brukar plockas upp som en variant på en tidig demokratiskt styre. Ofta pratar man om små stadsstater i Italien under medeltid, renässans. Ibland tar man med vikingar och liknande som hade stamsamhällen där det fanns demokratiska strukturer och så. Men det som är då, när man pratar om de här tidiga exemplen, är att för att man ska prata om det så är det direkt demokrati. Men när vi kommer framåt 1500-1600-tal, då börjar de här moderna stadsstaterna bildas, stora stater, och då funkar ju inte det här längre. Och då kommer man att göra en övergång från direkt demokrati till mer representativ demokrati. Och när den övergången kommer så är det inte så himla självklart att man ska kalla det här för demokrati. Därför att man har med sig den här gamla föreställningen om att ska det vara demokrati så ska man ha det här direktinflytandet. För oss idag är det ganska självklart att man har representanter. Vi väljer riksdagsledamöter och sen utser riksdagsledamöterna regering. Så för oss så känns inte det här speciellt konstigt att ha liksom globala representanter. Det är fullt förenligt med demokrati, men det har det inte alltid varit.
Utan när det här kommer, som sagt var, så är man tveksam till att använda det här begreppet. Och det dröjer faktiskt långt in på 1800-talet innan man börjar prata om det här som en form av demokrati. Och det är då man börjar prata då om en slags modern liberal demokrati. Och idag så tänker vi ju ganska ofta på demokrati som, ja men vi väljer det, vi går till val vart fjärde år och att rösträtten är en väldigt central del. När vi tittar på det här demokrati 100 nu, så det som liksom finns längst fram i det, det är ju den allmänna och lika rösträtten. Där kvinnor får rösträtt i Sverige och för första gången kan använda sig av den i riksdagsvalet eller andra kammarvalet 1921. Och det här med rösträtt och så är ju väldigt viktigt, men demokrati är ju, kan ju vara väldigt många olika saker. Och tittar man i vetenskaplig litteratur så finns det hur mycket definitioner som helst och de kan vara jättekomplicerade. Men vill man förenkla det lite grann så kan man säga att det finns liksom fyra nivåer här. Dels så kan man säga att demokrati är ett styrelseskick, en politisk ordning. I Sverige har vi parlamentarism, det är ett sätt, där riksdagsmajoriteten utser en regering som har större befogenheter. I andra länder så har man andra modeller. USA till exempel har en klassisk maktfördelningsstruktur. Lagstiftande, verkställande, dömande makt som kommer från en 1700-talsfilosof som heter Montesquieu. Och andra länder har också presidentstyre. Så det finns en massa olika varianter på det här med styrelseskick. Det som är gemensamt är att man har val av något slag, någorlunda regelbundet. Demokratin är också en uppsättning av institutioner av olika slag. Dels är det politiska institutioner, regering, riksdag, kommuner, regioner och så vidare. Men också en del samhällsinstitutioner. Och dit hör sånt som domstolar, polismyndigheten, transportverket, socialtjänsten. Alltså alla de här offentliga gemensamma sakerna som vi har i en demokrati. De måste fungera på ett speciellt sätt för att de ska vara demokratiska. Och en sak som är viktig är till exempel att vi som medborgare har insyn i vad de här gör. Och därför har vi någonting som kallas för offentlighetsprincip. Och i Sverige har vi en väldigt långtgående offentlighetsprincip. Och det är för att vi medborgare ska kunna kolla då vad de här institutionerna gör. Och de här institutionerna, de ska ju då tillsammans med den politiska nivån slå vakt om en uppsättning fri- och rättigheter. Som vi då liksom någonstans kommer överens om att vi människor har. Och de här fri- och rättigheterna då, de landar liksom i ett system av, ett grundläggande system av värderingar. Och ett annat sätt att beskriva det här är att göra så här. Att man tänker det här lite grann som en pyramid där värderingarna ligger i botten. Och de värderingar vi har, de så att säga, genererar vissa fri- och rättigheter som institutioner sen ska vårda och som den politiska nivån, styrelseskicket, också ska så att säga, anpassa sig efter. Och vad det gäller fri- och rättigheter då, så tror jag att de flesta av oss har liksom lite grepp om vad det här kan vara för någonting. Om man lägger ett historiskt perspektiv på det här, så dyker det dock upp en massa fri- och rättigheter som vi kanske inte alltid tänker på. Men som olika grupper genom historien har krigat sig till, bråkat sig till, förhandlat sig till. Och bland de här äldre då så finns beskattningsrätt och lagstiftningsrätt. Och det här är ju då rättigheter som, det var inte precis den arbetande befolkningen som slogs för det här, utan det här är sånt som aristokratin, överklassen, har slagits för. Och nu är vi då kan vi backa liksom både till medeltid och 1500-1600-tal. Och det här handlar ju då om de rika och mäktigas rätt att bli rättvis behandlad av kungen. Så att det inte kungen helt plötsligt säger, men jag stiftar lag idag, det verkar kul. Och i den lagen så säger att nu jävlar ska ni betala skatt även för det här. Och det är inte så kul om man har mycket pengar. Och ur ett perspektiv av modern demokrati så känns det här är ju inte speciellt demokratiskt. Men historia är alltid process.
Och demokrati är alltid process. Och ibland så kan det vara nyttigt att backa bandet ordentligt och titta bakåt. Var började det här någonstans? Därför att vi kan få tag på sånt som vi idag tycker är ganska självklart. Och idag tycker vi att det är fullständigt självklart. Att riksdagen till exempel ska ha beskattningsrätten. Alltså att riksdagen ska bestämma vilka skatter ska vi ta ut. Och kommuner och sådär. Men liksom, det här görs ordnat. Och att det är riksdagen som stiftar lagar. Man kan inte själv liksom gå in och säga så här, fast nu tycker jag att det här borde vara förbjudet. Jag tycker att man får inte köra epatraktor på vägar som har hastighetsbegränsning över 70 km i timmen. Alltså tänker jag ställa mig med giväret och skjuta på de här epatraktorna. Ja, ni fattar. Det går ju inte. Utan det här måste ju liksom skötas ordnat. Och eftersom det här ska skötas ordnat så tar det också ofta lite tid. Vilket kan vara frustrerande för en del människor. En annan av de här lite äldre fri- och rättigheterna är äganderätten. Och det är lite samma sak då. Att kungen ska inte bara kunna komma och ta saker. Eller adelsmännen. Så bara, nu ska jag ha era grisar. Hit med dem. Ja, men jag vill överklaga. Glöm det. Så äganderätten, alltså rätten att fritt förfoga över sina ägodelar och sin inkomst och liknande. Det är en del av de här fri- och rättigheterna som man historiskt har stridit för. Även näringsfriheten, friheten att själv få välja vad man ska syssla med. Den var ganska begränsad i Sverige fram till långt in på 1800-talet. Då vi hade skråsystem inom hantverk till exempel. Och man måste ha ett sånt där brev. Mästarbrev för att få starta ett skomakeri eller en smedja eller någonting. Och det fanns ju där då därför att ingen skulle ju kunna komma och säga ah, jag kommer på ett sätt att göra billigare skor. Glöm det. Du får inte göra skor. Jag har monopol på att göra skor. I Skellefteå. Du får inte göra skor. Åk till Umeå. Och det där är ju också ganska viktigt så att säga att människor då få möjlighet att utveckla sina egna idéer. Så här med äganderätten också ganska viktigt. Och näringsfriheten. Även religionsfriheten är någonting man bråkar om. Från början så handlar ju det här om då att man ska få vara protestant. Och inte bara katolik. Och så småningom att man ska få vara olika sorters protestant. Och sådana där saker. Och att kyrkan inte ska ha politisk makt och att kungen inte ska lägga sig i vilken religion jag tillhör. Och sen kommer vi då till de som kanske är de lite mer moderna fri- och rättigheterna. Och notera här nu, de här rättigheterna, de här liksom drivs ju igenom i historiska epoker, under historiska epoker där inte ur ett modernt perspektiv inte speciellt demokratiskt. Det är inte speciellt omfattande rösträtt. Kungen har fortfarande sjukt mycket att säga till om. Och så vidare. Men de är viktiga som några första steg i hur man liksom börjar skaffa sig rättigheter som regleras. Och sen kommer då när vi kommer in mot 1700-talet och sen vidare in mot 1800-talet. Den här raddan med fri- och rättigheter som vi ofta tror jag tänker på. Yttrande- och tryckfriheten. I Sverige så har ju vi har en av världens äldsta tryckfrihetsförordningar. Den är från 1700-talet. Och den är ju ganska viktig och väldigt omdebatterad idag. Det här med yttrande och tryckfrihet. Att jag ska få säga vad fan jag vill till vem jag vill, om jag vill, om vem jag vill och när jag vill och vart jag vill och så. Va? Nej, så är det ju inte. Men det återkommer vi till. Sen finns också det här med åsikts- och trosfrihet. Och det här är jätteviktigt om man tänker ur demokratiperspektiv. Och det här är någonting som är viktigt om man tittar på skillnaden mellan demokratier och auktoritära diktaturer. Därför att även om du inte får säga vad du vill i en demokrati, för det får vi faktiskt inte. För då kan du åtalas för hot, olaga hot, hets mot folkgrupp, hatbrott, olaga diskriminering,
och liknande saker. Så vi får inte säga vad vi vill. Men vi får tänka och tycka precis vad vi vill. Det har staten ingenting med att göra. Och hemma hos oss själva, i vår privata sfär, så får vi också säga det här. Men vi får inte säga det i offentligheten. I diktaturer så försöker man begränsa den här åsiktsfriheten, tankefriheten. Att du inte heller ska ha möjligheter att tänka vad du vill. Och det finns ju ganska gott om litteratur man kan liksom läsa om man vill få det här illustrerat. Jag brukar rekommendera George Orwells 1984. Den illustrerar väldigt väl hur ett auktoritärt system hanterar det här med åsikts- och tankefrihet. Och där också illustreras just det här språkets betydelse. För där försöker man i det så kallade newspeak göra språket så trångt att det inte finns några ord för att uttrycka motstånd. Och när det inte finns några ord, då kan vi inte heller tänka. För språk och tanke sitter ihop. Så. Och trosfriheten kommer ju också in här. Tillsammans med det här med åsiktsfriheten. Och det här är ju ett steg längre än religionsfrihet. Religionsfrihet handlar om att det är självklart att jag tror på Gud. Men jag vill välja hur. Men nu när vi kommer in på 1800-talet så är det också så att jag kan välja att inte tro på Gud. Vilket var straffbart ganska länge i Europa. Sen har vi de här organisationsfrihet, mötesfrihet, valbarhet och rösträtt. Alltså rätten att starta organisationer. Det kan vara en folkrörelse, det kan vara en hockeyförening, det kan vara en bokcirkel, det kan vara ett politiskt parti. Det kan vara lite vad som helst. Men jag ska få starta organisationer. Och den här organisationen ska också få hålla möten, demonstrationer, manifestationer och uttrycka det man tänker och tycker i den här organisationen. Och när vi då kommer fram till de politiska rättigheterna så handlar ju det här, och det här är ju viktigt att säga om det här med demokrati 100 i år, att det här handlar inte bara om kvinnlig rösträtt utan det handlar om valbarhet för kvinnor. Alltså att kvinnor också får ställa upp som kandidater. De här två sitter ihop, men ofta så tänker vi bara på den ena halvan. Så. Men det jag vill illustrera med att gå igenom det här ganska noga, det är det här att det här med rösträtt är som det är bara en liten del av det här med demokrati. Det är så otroligt mycket mer som finns i det här. Och vad är det då för grundläggande värderingar som ligger i botten här? Ja, om man tittar på då modern demokrati, lite förenklat och lite förkortat, så kan man säga att det är det här. Den moderna liberala demokratin vilar på så kallat naturrättsliga principer. Alltså en slags idé om att det finns av naturen nedlagda principer som inte går att rucka på. De är liksom givna och självklara. Och de här naturrättsliga principerna då, den viktigaste ur demokratiperspektivet är ju den första. Människovärdet är absolut. Alltså alla människor är skapta lika mycket värda. Inte lika, men lika mycket värda. Och att eftersom människor är skapade lika värda, så har också individen rätt till frihet och värdighet. Det är ingenting man ska säga så här, tack snälla kungen för att jag får. Utan du ska inte behöva be om det. Du ska få det per automatik av en demokratisk stat. Och i det här ligger också en grundtanke om att människan till sin essens, eller i grunden då, är god. Hon vill göra gott. Sen är det väldigt mycket människor som inte gör gott, och då finns det en massa sätt att förklara det på olika sätt. Men i grunden så är människan god. Och här finns också en princip om att människan är bildningsbar. Och det här är en idé som uppstår på 1700-talet. Innan det så tänkte man att människor är olika och de har olika förmågor. Ni kommer ihåg bilden ifrån liksom det antika Aten. Kvinnor har ju ingen hjärna. Det går ju inte. Och slavarna, men de är ju någons egendom. Det funkar ju inte heller.
Så de är det de är. Men här börjar man tänka att vänta nu, om människan är i grunden, det finns ett litet frö här som är likadant hos oss allihopa. Då borde man ju kunna förändras som människa. Man borde kunna förbättras. Och det här blir väldigt viktigt för demokratirörelsen i hela västvärlden. När arbetarklassen till exempel, men även den kvinnliga rösträttskampen, tar till den här principen och menar på att vi kan lära oss att bli goda medborgare. Ja, det stämmer att vi just idag så kanske inte kvinnor och arbetarklass är så himla välutbildade, men vi kan ju bli. Och vi kan bilda oss själva. Och det gör man också i väldigt stor omfattning. Så. Och det sista då, att människan är en social varelse. Alltså vi behöver andra människor omkring oss. Vi behöver sociala sammanhang. Men detta att människan är en social varelse är också någonting som är väldigt, väldigt viktigt för demokrati. Nämligen att vi har förmågan att spegla oss i andra. Vi har förmågan till inlevelse. Så jag kan förstå, till en viss del i alla fall, hur en annan människa ser världen. Och det här skulle jag vilja slå väldigt mycket ett slag för. För det här är någonting som vi börjar glömma bort. Att ja, men mitt sätt att se världen, hur välargumenterat och välunderbyggt det än är, kan krocka med någon annan sätt att se på världen. Även om jag tycker att en annan person fel, så kan jag lyssna och försöka säga, men vänta nu, hur tänkte du nu? Och det är det här jag har hållit på med som forskare, att försöka förstå. Men judehatare och nazister, hur tänker de? Men vad är det för logik? Hur i hela friden kan man göra de där grejerna? Ja, det fanns någon slags logik. Jag håller inte med om den, men jag kan se den. Och det här börjar vi tappa greppet om idag. Det tycker jag är tråkigt. Och allt det här ihop då kan man säga är att i en modern demokrati så ska vi ha rätten att vara en autonom individ. Alltså jag ska få bestämma över mitt eget liv. Vilken mobiltelefon jag vill köpa, om jag vill vara vegetarian eller inte. Om jag ska vaccinera mig eller inte. Och sådana saker. Det ska vara upp till mig. Och den här principen då, rätten att vara en autonom individ och ha de här grundläggande rättigheterna, det är ju någonting som, det är idéer som kommer redan liksom under 1700-talet. Det här finns med under franska revolutionen, frihet, jämlikhet, broderskap. Det här finns med när USA grundas. Och det står ju redan i den amerikanska självständighetsförklaringen från 1776 att we hold these truths to be self-evident that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among those are life, liberty and the pursuit of happiness. Men det blev ju inte riktigt så, va? Och knäckfrågan här är ju då, kommer vi tillbaka till det här, vilka är folket? Ja, så länge man då tänker att folket är fria vita män, då funkar det här. Man säger sig, ja men det är skillnad ändå. Och egentligen så är ju demokratins genombrott och demokratirörelsen en ständig kamp för att utvidga vad folket är. Att ge fler och fler människor möjlighet att vara de här autonoma individerna. Och under 1800-talet då börjar man också så här, i samband med industrialisering och modernisering och liknande grejer, så börjar man komma underfund med att vänta nu, om vi nu ska ut, alltså det finns en massa människor här som liksom inte kan utnyttja sina medborgerliga rättigheter. De kan inte läsa och skriva, alltså yttrande och tryckfrihet ganska ointressant. De arbetar väldigt, väldigt mycket, så att det här med organisations- och mötesfrihet är ju helt meningslöst. Om det enda man gör är jobba, sova, äta.
ja, då har man inte så mycket tid för att bilda politiska partier. Om man dessutom inte kan läsa och har blivit av med några fingrar i svarven. Ja, så. Och då börjar man liksom kvalificera lite grann det här med demokratiska fri- och rättigheter. Och det börjar uppstå två olika typer. Det ena är de negativa friheterna som kräver andras återhållsamhet, men som innebär då frånvaro från yttre tvång eller inskränkningar. Och det är helt enkelt såna här grejer som att, ja men, lägg dig inte i vad jag gör. Låt mig få gifta mig med vem jag vill. Låt mig få köpa vilken mobiltelefon jag vill. Låt mig få välja vilken utbildning jag vill. Låt mig få ha den sexuella läggning som kommer naturligt för mig och liknande saker. Det här handlar om helt enkelt att vi ska ta våra fördomar. Och det här vi är, som människor tycker, liksom, verkar tycka är väldigt givande, att racka ner på andra hela tiden och tala om för dem, så här ska du göra. Att sluta med det. Och staten ska också inte hålla, ska inte heller hålla på med sånt. Det är därför vi har yttrande- och tryckfrihet. Jag får tycka vad jag vill. Så. Det är den biten. Men om man då lever under förhållanden där det här, liksom, det här spelar ju roll. Jag kan ha mycket sån frihet som helst, men jag är ju liksom bara, sitter fast i socioekonomiska förhållanden som gör att jag kan inte utnyttja mina medborgerliga friheter. Och då måste det ju till någonting annat. Och då kommer man in på det som man brukar kalla för positiva friheter. Och det är sånt som kräver andras aktiva handlande. Och som därigenom ger möjligheter till eget handlande. Välfärdsstaten är någonting som garanterar de här positiva friheterna. För här hittar vi rätten till utbildning, rätten till bostad, rätten till arbete, rätten till schyssta arbetsförhållanden. Allt det här som vi i Sverige historiskt har sammanfattat som folkhemmet. Det handlar om de här positiva friheterna. Alltså detta att ge människor, hålla människor, för att de ska kunna utnyttja de andra friheterna. För att de ska kunna bli autonoma individer och kunna forma sina egna liv. Och det här, den här balansen då mellan det negativa och positiva, det har vi i den svenska grundlagen. Tittar vi på regeringsformen i andra paragrafen så står det dels att den offentliga makten ska utövas med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. Och det är negativa friheter. Vi utgår ifrån att det är så här och alla ska ha den här rätten. Men sen kommer också det här. Särskilt ska det allmänna trygga rätten till arbete, bostad och utbildning samt verka för social omsorg och trygghet och för goda förutsättningar för hälsa. Det här är negativa. Det här är ganska förpliktigande. Det står i grundlagen att det här ska liksom till allmänna, riksdag, regering, politiska institutioner etc. etc. se till att människor har. Jag skulle säga att vi har lite att jobba på för att det ska vara liksom förverkligat fullt ut. Men så här brukar det se ut, eller så här ser det ut i västerländska, alltså moderna demokratier. Att i grundlagarna så finns det här formulerat på något ett eller annat sätt. Både det här med det grundläggande basala och det här med de här sociala. Och samma sak gäller för FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna. Där finns också båda de här sakerna med. Och därmed då så är vi framme också vid någonting som är ganska viktigt när vi pratar demokrati. Att när vi pratar modern demokrati så är det så att de medborgerliga rättigheterna, alltså det som kommer av att du är medborgare i ett land, Sverige till exempel, de grundas i mänskliga rättigheter. Så man har de mänskliga rättigheterna liksom i botten, det här vi är alla födda fria, har rätt till liv och skydd och bla bla bla. Det är liksom grundbulten, va? Och på det så bygger vi då det här med medborgerliga rättigheter som är kopplat till medborgarskapet i ett land. Viktig sak. Jätteviktig sak. Och för att det här ska fungera då i en modern demokrati så behöver man också ha en rättsstat. Och vi ska inte gå in jätte... Det här är liksom en 2 timmars föreläsning minst.
Men en rättsstat, en fungerande rättsstat, det är alltså ett juridiskt system, kan man säga, framför allt, som landar då i någon slags naturrättlig konstitutionell grund. Rättsstaten bygger på den, alltså den demokratiska rättsstat, på någon form av maktfördelning och förtroende. Så en förutsättning för att rättsstaten ska fungera är att den söker och får förtroende från medborgarna. Och det får man genom att man ser till att den fungerar. Så att medborgarna känner förtroende för polisen, socialtjänsten, domstolarna, politiker och så vidare. I en diktatur så skiter man högaktningsfullt i allt det där. Där använder man våld och så har man löst problemet. Och här finns också det här med offentlighetsprincipen. Det är en del av det här som jag nämnde tidigare. Att för att få medborgarnas förtroende så vill vi också att kunna visa att men det här går schysst till. Vi följer lagarna, socialtjänsten eller äldreomsorgen eller vad det nu är för någonting. Håller sig till regelverket, till praxis, bla bla bla. Och gör man inte det, då hamnar man i domstol. Och det här ska man som medborgare kunna kontrollera. Därför har vi en offentlighetsprincip. Vi har också en modern, alltså en demokratisk rättsstat, spärrar för politisk kontroll över rättsskipning och myndighetsutövande. Så politiker kan inte gå in och liksom i efterhand säga att oj då. Alltså nu var det ju väldigt många på Facebook som varit arga över den där domen. Den där våldtäktsdomen som alla tyckte var så här mesig. Då ändrar vi den. Det låter ju vettigt. Så får det inte gå till i en demokrati. Utan om man då tycker att ja, det där var kanske inte så bra. Då får man gå tillbaka till riksdagen och säga så här, hallå, vi ska nog ändra på den här lagstiftningen. För den verkar inte funka så bra längre. Och så säger man, okej, men då ändrar vi på lagstiftningen. Så ska det gå till. Vad gör man i en diktatur? Skicka inte saltgruvorna! Är vi rättvist? Så det måste också finnas ett juridiskt monopol på rättsskipningen. Vi kan inte ha medborgargarden och folkdomstolar. Det urholkar rättsstaten och förtroendet för det offentliga. Och det är också väldigt, väldigt viktigt att vi inte släpper på det polisiära och militära våldsmonopolet. Och därför är det viktigt att polisen är snabb med att slå ner på medborgargarden och liknande grejer. Och så, i en demokrati. Och lite sammanfattningsvis då, vad innebär det här? Ja, demokrati är en process, det är inte tillstånd. Det är någonting som rör på sig. Vi är någon helt annanstans idag än vad vi var för 100 år sedan. Och vi kommer att vara någon annanstans om 100 år. Förhoppningsvis är Sverige fortfarande en demokrati, men det vet vi inte. Det här innebär också att i en fungerande modern demokrati så ska staten stå på den svagare sida. Statens uppgift är att se till att utsatta grupper och individer får det stöd och den hjälp de behöver. De som är starka, de klarar sig. Men de ska också ha vissa rättigheter. Det är därför vi har en del såna här generella saker som barnbidrag som inte har någonting med inkomst att göra och så. Men staten ska stå på den svagare sida. Och majoritetens ord kan inte heller i alla lägen vara lag. Därför att om någon lurar i majoriteten att det är en bra idé att slänga ut alla judar ur Sverige, så ska det finnas barriärer och blockeringar eller stopp. Det är som så här, barriärer i det juridiska systemet som sätts upp där. Nej. För nu gick vi över en gräns här. Så att bara för att en majoritet tycker någonting är inte säkert att det ska genomföras i en demokrati. Och det här har att göra då med de här grundläggande värderingarna. Det är också så i en demokrati att konsensus, alltså att man kommer överens, är ett resultat, inte en förutsättning. Vi börjar inte med att vara överens. Och då ska vi inte heller mobba de som inte tycker likadant. Utan vi ska prata med dem. Det här kan vara jättesvårt, jag vet. Fruktansvärt svårt. Men det här är ganska viktigt. Men att vi i en demokrati då har vissa regler för hur vi pratar. Man är anständig. Man säger inte att folk är idioter. Eller att de borde fylla i själva.
Och olikhet, det här att vi är olika, är någonting som ska bejakas. Därför att det hjälper till när vi försöker se nya, få nya sätt att tänka. För nya sätt att tänka är viktiga för processen. Alla typer av processer behöver nytänkande, kreativitet, trygga människor som kan... Men om vi gör så här istället. Oj då, nu är problem. Men kan vi lösa det så här? Och så kommer någon och säger, men har du tänkt på det här? Nej, jag tänkte inte på det. Då tänker vi om. Vi behöver stöta och blöta saker för att ta oss framåt. Och vi måste acceptera att det här tar tid. För demokrati tar tid. Det går inte fort. Och det här var väl någonting som vi tänkte då, om vi backar bandet till 1990-talet, att yes, nu har Berlinmuren fallit. Kommunismen är nästan utrotad. Hela Europa är demokratiskt. Vi sätter oss ner och dricker kaffe. Men så har det ju inte blivit, va? För sen kommer ju det här. De här personerna och deras politiska rörelser. Det här som brukar då kallas för högerpopulism eller radikalnationalism eller någon slags neofascism eller socialkonservatism eller jättemycket beteckningar på det här. Och det är Orbán och det är Trump och det är Kaczynski och det är Erdogan och det är Marine Le Pen. Och hon är där i mitten för att poängtera att det inte bara män som dras till de här miljöerna. För det är viktigt. Ibland tänker vi att kvinnor är av naturen goda. De kan inte bli elaka, kan de visst. Går jättebra. Har de varit genom hela historien. Så vad är då det här? För det här är ju, och det här är ju någonting som hotar den moderna demokratin. Eller en utmaning mot den moderna demokratin. Och någonting som kan vara viktigt att bekämpa om man tycker att modern demokrati är bra. Och då kan man börja med att komma förbi några vanliga missuppfattningar kring det här. En vanlig missuppfattning som ju också understöds av de här politiska rörelserna, det är att högerpopulism eller radikalnationalism eller vad vi nu väljer att kalla det för, är någonting fundamentalt annat än fascism och nationalsocialism. Och det är det inte. Men det är heller inte samma sak. Fascismen för det första har ju förändrats från mellankrigstiden till idag. Det är inte samma sak idag som det var 1934. Men det är också så att det har alltid funnits ett, man säger, ett spänningsfält kring fascismen som liksom touchar konservatismen, touchar socialismen och idag också faktiskt touchar lite grann i liberalismen, framförallt marknadsliberalism. Och tittar vi på det här spänningsfältet idag då, så kan man säga för det första att de grupper som finns i det här har kommit från två håll. Det ena är partier som från början är fascistiska. Någonstans i någon bakgrund. Som Front National i Frankrike, som inte heter Front National längre. Nu kommer jag inte ihåg vad de heter. Men ni vet vad jag pratar om. Marine Le Pen. Och Sverigedemokraterna. Och sen så finns det de som börjar som så kallade missnöjespartier. Någon slags populistpartier som Frisprit och Bredare trottoaret kallar man det för lite grann. Så här på 80-talet. Ja, men som, vad vill folk ha? Ja, men vi fixar det. Lite så. Men de enas i liksom ändå något slags gemensamt idéinnehåll. Och nu vill jag vara jättetydlig med en sak. Jag säger inte att Socialdemokraterna är fascister. Men de har vuxit fram ur fascistiska organisationer och de befinner sig i det här spänningsfältet där även tydligt fascistiska grupper finns. Och vi vet för lite om Sverigedemokraterna idag för att kunna ge en klar och tydlig, så att säga, ideologisk, sätta en etikett på dem. Vi behöver veta mer.
vi behöver ha mer forskning på det. Men det är viktigt att tänka på det här, att det finns likheter. Och den viktigaste likheten är egentligen nationalismen. Detta att man sätter nationens väl och ve och den nationella enheten och det i centrum. Det är det viktigaste. Och det här är inte liksom någon sån här sommar-OS-patriotism, nationalism, heja Sverige. Utan det här är något som är mycket mer långtgående då. En annan vanlig missuppfattning som finns kring de här grupperna, det är att de menar vad de säger. Det vill säga, ja men, så farligt. De säger ju att vi ska, vadå? Vi ska ju ha demokrati och vi ska ju ha val och vi ska ju ha en regering och vi ska ha en grundlag och alltihopa. Så då kan det ju vara, då kan det inte vara så farligt. Ja. Men vad säger de om de grundläggande värderingarna då? Jag frågar inte det. En annan missuppfattning, så att de menar vad de säger kring vissa saker innebär inte att de har köpt hela paketet. En annan grej är att de menar inte vad de säger. Nej, men alltså, det där är ju bara retorik och propaganda. Egentligen så tycker de ju inte alls himla då illa om invandrare. Fast kanske i de frågorna att de säger precis vad de tänker och tycker. Kan det vara så? En annan missuppfattning är att tillväxten av de här politiska rörelserna beror på kunskapsbrist. Vi satsar på skolan och så talar vi om att det här är baja baja och vi ska inte vara rasister. Och så kramas vi och så sjunger vi shall overcome och så blir allting bra. Det finns många i de här rörelserna som är extremt skarpa hjärnor. De lider inte av kunskapsbrist. De är övertygade. Väldigt övertygade. Och kopplat till det är då nästa. Att det här liksom är bara, alltså det är någon slags ideologilöshet. Det här är vindflöjelpartier som bara åker dit och liksom känner att där verkar det finnas röster. Nej. De här har politiska program som är väl genomtänkta, precis som alla andra politiska partier. Det här är en gammal missuppfattning, det här att man tänker att fascismen var ingen riktig ideologi. Det är inte samma sak som socialismen. Jo, det är det. Och sen kommer ju det här då, för man bortförklarar det här som, ja men det är socioekonomiska problem. Det är liksom, ja men ni har hört det. Det är outbildade unga män på landsbygden som röstar på SD. Så, problemet löst. Fast det stämmer inte. Sverigedemokraterna är precis likadana som liknande partier i övriga delar av västvärlden. De har väljare överallt. Många av deras väljare har långa universitetsutbildningar. Så. Eller att det skulle vara ett ungdomsproblem, vilket inte heller är. Men de här grupperna då, de pratar ju också om någonting som kallas för illiberal demokrati. Den som framförallt pratar om det här, det är Viktor Orbán i Ungern. Han har klart och tydligt sagt att han vill omforma Ungern till en illiberal demokrati. Och det här är någonting som de svenska Sverigedemokraterna tycker är ganska bra. Man gillar Ungern. Titta gärna åt Ungerns håll för att se hur man ska driva politik. Och vad är då illiberal demokrati? Ja, för det första så är det här en form av populism. Och det har vi lärt oss idag att populism är dåligt. Behöver inte alls vara. Populism kan också vara att ha det här örat ut till vad lyssna på väljarna. På den allmänna opinionen. Stämma, känna av så här, vad vill befolkningen. Att vara populist kan vara att okej, men nu märker vi här att 80% av befolkningen i den här kommunen vill inte alls stänga den här skolan. Då kanske det är bra om vi inte gör det. För om vi stänger den här skolan så kommer vi att få pisk nästa val. Även om vi tycker att det är en jättebra idé att stänga den här skolan. Och egentligen vill vi vara principfasta så kanske man ska lyssna. Det är också en form av populism. Och det kan vara ganska bra att man har den egenskapen som politiker. Men här är det då en annan typ av populism. En populism som också utlovar faktiskt mycket mer demokrati för vissa utvalda grupper. Ja, visst. Du ska inte behöva bli hindrad av kulturmarxister och feminister och bögar och teater, det menar kulturkärringar och annat dravel. Det är klart att du ska få vara man och skjuta björn.
och spotta snus. För att om du nu inte får det så är ju dina medborgerliga rättigheter inskränkta. Så det är klart att du ska ha de rättigheterna. Nu raljerar jag lite grann, men det är liksom, det här finns med i det här. Så att vi ska vara lite försiktiga med att tänka att det här är liksom antidemokratiskt. De utlovar mer demokrati, mer frihet för vissa grupper. På en väldigt gammalmodig och konservativ grund. Och de utlovar också en befrielse från den etablerade politiken. Etablissemanget och alla typer av moderna påfund. Elbilar, vilket jävla trams. Här kör vi diesel. Om ni kommer ihåg när Donald Trump drev sin presidentkampanj så kunde han få en hel stadium, alltså en hel arena att då skrika clean out the swamp, clean out the swamp. Vad menas man menades med det? Jo, att rensa ut träsket i Washington. Och det här är en ganska bra illustration på just det här anti-etablissemangs. Politiker är bara karriärister. De tänker bara på sig själva. De gör det bara för pengar och liknande saker. Och det här är en väldigt viktig del i de här rörelserna. De här säger att vi är det sanna folket. Vi är de sanna gräsrötterna. Vi är den sanna rösten som inte får komma till tals. Vi får minst inte häva ur oss vad vi vill, om vem vi vill, när vi vill, i vilket medium vi vill. För de där har ju sett till att det finns lagstiftning som säger att vi inte får det. Den ska vi ta bort. Så. Det är en viktig del i de här rörelserna. Sen är den här liberala demokratin också kulturessentialistisk. Och det här innebär att man utgår ifrån, i vetenskapliga termer så är kultur, det är någonting som är rörligt. Det är någonting som förändras med tiden. Vi kan prata om parallella kulturer i en nation. Det kan finnas liksom jättemånga olika ungdomskulturer parallellt med varann till exempel. Pratar man om de här grupperna så finns det en kultur. Det finns en svensk kultur. Och den har alltid funnits och den ska alltid finnas. Och den ska vi slå vakt om. Det är kulturessentialism. Man pratar inte om raser, man pratar inte om folk, man pratar om kulturer. Och då får man där att låta som någonting nytt. Som är någonting annat än nazismen under 30-talet. Det här är gammalt som gatan. Man har gått tillbaka till sekelskiftet 1700-1800. Då ett gäng tyska romantiker börjar prata om kulturessentialism, folksjäl, folkanda, folksgeist och liknande saker utifrån kulturbegreppet. Så det här är någonting man har återuppfunnit. Men får det att verka som ganska nytt. Och då pratar man också, precis som de här gamla tyska romantikerna gjorde, om en slags etnopluralistisk värld, alltså att men vi har ingenting emot syrier. Så länge de är i Syrien. Eller kurder. Så länge de är i Kurdistan. Eller samer så länge de håller sig i Sápmi. Och det är också en gammal tanke. Så. Och det ligger i det här också då, det här kulturessentialistiska och etnopluralistiska, är att du kan ju bara vara, du kan bara tillhöra en kultur. Du får liksom välja. Du kan inte både vara same och svensk. Eller jude och svensk. Det går inte. Du får ju fan bestämma dig. Därför att om man liksom är så här, står mellan så här, bara, jag vet inte riktigt vart jag ska ta vägen, så kommer man förr eller senare att spricka. Så tänker man. Och det här är ju då, det här är liksom bara upplagt för att man ska kunna säga sen då att alltså nu sa vi ju förut då att i Sverige så får det finnas flera olika kulturer, fast vi har bara ändra oss lite nu. Vi kanske ska bara ha en ändå. Kanske får det bäst. Och då blir det lite jobbigt då. Vad ska vi då göra med de nationella minoriteterna? Och det här är liksom, här är det varningsflagg.
lite grann. Därför att, som jag sa, demokrati är en process. Illiberal demokrati är också en process. Ett steg i taget så testar man så här. Funkar det? Ja, det funkade. Tar vi till. Precis så här har det gått till i Ungern och Polen. Och Turkiet. Och Ryssland. Och i de kommuner i Sverige som styrs av SD. Och i de arrondissement i Frankrike som styrs av Front National. Och så vidare. Inifrån har man börjat montera ner viktiga demokratiska institutioner. Därför att man inte köper bottenplattan. Detta med mänskliga rättigheter. Och det här urholkningen då. Följer liksom en, det finns liksom en snitsad bana här. Vilka politiska områden är man börjar med? Ja, kultur, utbildning, politik. Det är ju väldigt nära hans. Varför då? Jo, därför att om man kan kontrollera vad folk lär sig i skolan, vad det forskas om, vilka konstutställningar vi har, vilka pjäser som spelas på våra scener, vilka filmer som går upp på bio, vilken musik som ungdomar lyssnar på. Då kan vi styra här in i huvudet på folk. Och det är här någonstans, och varför är det viktigt att slå vakt om en, om liksom kulturlivets frihet? Jo, det är på grund av det här. Jag skulle vilja säga att man i den nuvarande regeringen har gått alldeles för långt åt det andra hållet. Man har börjat med någon slags välvilligt försök att styra saker. Det är fel väg att gå. Man ska se till att konstitutionellt, alltså lagstiftningsvägen, gärna grundlagsvägen, se till att kulturen är fri. Att public service är garderat och liknande saker. Därför att annars är man inte så mycket bättre själv. Och det här är också viktigt om man då ska fundera på hur ska vi komma vidare om vi då tar den bakifrån den här. Det här är den sista sliden. Att inte slänga ut barnet med badvattnet. Om vi ska kunna bekämpa högerpopulistiska, radikalnationalistiska eller pseudofascistiska eller vad vi nu väljer att kalla dem för politiska strömningar, så måste vi se till att vara goda demokrater själva. Alla medel är inte tillåtna för att försvara demokratin. Vi får inte göra det. Därför att då gräver vi liksom vår egen grav någonstans. Och där tycker jag att en del av den svenska kulturpolitiken idag i all välmening har lite grann kört i diket. Det är viktigt att vi då förstår, okej, de vill styra och kontrollera, då ska vi se till att det inte går. Skulle jag vilja säga. Så släng inte ut barnet med badvattnet. Lär dig också att hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Det här är inte enkelt. Det är ganska komplext. Det finns inga enkla lösningar. Det finns inga enkla förklaringar. Det finns inga quick fixes. Segt, envist arbete för att stärka demokratin. Det är det som kommer att funka. Och stärka demokratin för alla. Och se till att den här alienationen som vi till och med ser i Sverige idag. Vi ligger högt i Sverige idag fortfarande. Vad det gäller förtroende för statsmakten och den politiska systemen i sådana här sommätningar och liknande. Men siffrorna har börjat gå ner. Och det är oroande att se hur det är vissa specifika områden där det här förtroendet börjar krympa ganska påtagligt. Och det är viktigt att man jobbar på det. Att man ser till exempel att samhällsservice finns kvar. Både i Norrlands inland och i förorterna i Stockholm, Göteborg och Malmö. En annan sak som vi behöver göra är att syna agendan. Och fundera på om problemet egentligen är ett annat. Beror verkligen allting på för mycket invandring? Är alla politiska problem kopplade till det? Nej, jag skulle inte tro det. Och då måste vi kunna säga det. Nej, men nej, det här har ingenting med invandring eller integration att göra. Det här har med andra saker att göra. Så vi inte köper den där agendan hela tiden. Och springer benen av oss för att försöka visa att nej, men invandringen är faktiskt inget problem här. Nej, för att det kanske inte har med saken att göra. Vi behöver också lära oss att korrelationer, så att någonting samvarierar, någonting dyker upp samtidigt, är inte detsamma som att ena leder till det andra.
kopplat till det här med att syna agendan. Bara för att gängkriminalitet och invandring ökar samtidigt så är det inte säkert att det har med varandra att göra. Det kan bero på att det här handlar om unga män med låg utbildning från socialt utsatta miljöer. Det kanske inte har att göra med om de är somalier eller svenskar, eller finnar, eller ryssar, eller baltar, eller serber, eller vad ni nu vill. Och sen är det här, källkritik. Vem säger det här i vilket syfte? Och här handlar det om inte bara att vi ska bli kritiska och ifrågasätta, utan att vi också måste lära oss att vad vi kan lita på. Det räcker liksom inte med att någon skrev det här på nätet så att jag har en källa på det. Ja, fast det är ganska stor skillnad på konspirationsteoretiker som tror att vaccin är datachip från Bill Gates, alternativt DNA-manipulering, alternativt 5G-sändare, skriver någonting på nätet. Och en epidemiolog som har sysslat med vaccinforskning i 30 år skriver det. Det är liksom inte ens äpplen och päron, det är äpplen och elefanter. Och det där kan jag möta åt mina studenter. Det här att man liksom så här bara, ja, man blir duktig på det, liksom det här. Jag måste bilda min egen uppfattning. Jag ser de här två olika alternativen, jag måste lyssna på båda. Fast de är liksom väldigt väsensskilda i trovärdighet och tyngd. Och det här är någonting som vi behöver jobba mer på. Vad som är trovärdiga källor. Så. Och det är inte alltid så himla lätt att tänka rätt. Tänka är mycket svårare än man tänker sig. Och därför så behöver vi också ge oss själva lite slack. Vi måste låta människor och oss själva få tänka om, ompröva, ändra sig. Och det är vi lite dåliga på också idag. Ja, men du sa ju faktiskt för 3 år sedan i ett inlägg på Twitter. Ja, här har vi det. Ja, fast jag har ändrat mig. Det här är en viktig del av det här med liksom hat- och hotkulturen på sociala medier. Det här att vi gräver fram gamla grejer. Ja, men du har ju sagt. Att vi liksom gräver ner oss i skyttegravar och positionerar oss. Och liksom, för det gör att vi inte kan ändra oss. Vi kan inte tänka. Och det behöver vi lära oss bli bättre på. Att tänka tillsammans, skulle jag vilja säga. Det finns väldigt, väldigt mycket mer jag skulle kunna prata om. Men nu har jag pratat i nästan en timme. Så att jag tänker stanna här. Och så ser vi om det finns någon enstaka fråga. Tack ska ni ha. Tack så otroligt mycket. Wow. Här fanns det väldigt mycket att tänka på. Tack för det. Men kära publik, har vi några frågor, funderingar? Och vi kan ju provprata och provtänka. Inget behöver vara så himla liksom polerat. Det är ju väldigt högt i tak och vi har en riktigt bra expert som vi faktiskt kan pick her brain. Nu ser jag er lite. Vi kan höja upp ljuset lite grann, Erik. Någon tanke, någon fundering? Man behöver inte om man inte vill heller. Det är helt okej. Okay. Ja, men vi kan vänta ett tag. Man kan också ta med sig det hem och så tugga i sig lite. Ja, man kan behöva smälta lite grann. Men jag har säkert någon fråga. Mm. Till exempel så tänker jag, när det kommer till, alltså vi övar ju på demokrati också i vårt dagliga liv. Mm. Jag är inte politiker och gör inte de här jättestora besluten, men som jag bemöter medmänniskor och min familj och folk jag inte känner, eller hur jag pratar med tv när jag sitter ensam hemma till exempel. Har du liksom goda råd till oss hur vi kan öva på det demokratiska i vårt dagliga liv? Ja, alltså det är väl egentligen att liksom reflektera över det här, hur förhåller jag mig till andra människor?
Om man liksom plockar in det här med liksom den här demokratins bas, värdegrunden. Att vi inte lämnar över allt det där till politiker, utan vi är med och skapar alla i vårt sätt att förhålla oss till varann. Och ett är ju det här liksom att i våra egna liv, att när vi alltså, ja, man kanske lyssnar på någon som du känner bara så, men du kan ju lära dig någonting av att lyssna på hur någon som tänker helt annorlunda än dig själv resonerar. Så att hitta den här nyfikenheten på människor. Och se till att möta andra med respekt. Sen finns det alltid gränser, va? Det finns alltid så här grejer som där man inser att men vi kommer inte komma någonstans i den här diskussionen, så att nu bryter vi. Det är så här, agree to disagree lite grann. För vi har liksom också med oss något så här att vad det gäller till exempel rasism, att men då ska vi övertyga om att den här personen har fel. Och där tänker jag också att det är lite slöseri med energi faktiskt. Eller om du har människor omkring dig som är konspirationsteoretiker och som är inne på det här med liksom vaccinationen, det är liksom 5G, Bill Gates, DNA-manipulation, hela. Du kommer inte kunna övertyga en sån människa om att den har fel. Därför att om du ifrågasätter, så bara det i sig gör att personen blir säkrare på att de har rätt. Alltså att vi också lägger energin rätt någonstans. Ingen av oss kan rädda världen ensam. Vi kan göra små, små saker och så får man vara nöjd med det. Men det absolut viktigaste man ska göra är ju att gå och rösta. Alltså att använda sig av den här rösträtten. Vi har en del demokratiska skyldigheter. Fundera över, borde jag engagera mig i en förening eller någonting? Kan det vara vettigt? För vi håller på att tappa också det här. Och det är möjligt att det här liksom bara hittar nya former då, att en del av processen. Men tittar man historiskt på det, så där med föreningsliv har ju varit en jätteviktig skolning i liksom demokratiskt sätt att förhålla sig. Att liksom, man har vissa regler och man gör på vissa sätt. Och man talar i ordning och man skriker inte åt varann. Och så rättar man sig efter de här besluten även om man inte höll med och sådana där saker. Och det är inte så många som är föreningsaktiva så idag. Frågan är om det kommer liksom att bli någonting annat eller om det kanske vore någonting värt att slå vakt om. Mm. Den bitarna. Jag tänker spontant alltså elevråd. Mm. Alltså skolan, att man är liksom där. Skolan kan inte lösa alla problem. Det är också en sån här missuppfattning. Man tänker sig, ja, men skolan kan fixa det här. Nej, inte riktigt. Men skolan kan göra en del i det här. Och det här kan vara en viktig del i det. Och inte liksom att man så här, nu ska jag lära er vad demokrati är. Så är det bara att lyssna. Utan det handlar väldigt mycket om att göra. Alltså att man är också föredöme. Som vuxen eller som medmänniska eller sådär. Och det kan också vara viktigt att tänka på. Men försöker vara en god, anständig människa. Och så ger man sig själv slack och så får man ha lite road rage emellanåt. För att man är less och stressad och trött. Så. Hej, tack så jättemycket. Jag har en fråga. Du har ju pratat mycket om exempel på länder i Östeuropa och liksom hur man, alltså man ska säga att demokratin börjar liksom avmonteras inifrån. Och jag tror att vi alla ställer oss frågan, hur ska man kunna bromsa det? Finns det liksom forskning eller har du liksom idéer på liksom, vad finns det för strategier för att både politiskt och kanske som medborgare liksom, vad kan man tänka på, hur kan man liksom sätta sig emot det, för det är ju både liksom politiskt och sen har du liksom sociala medier och otroligt mycket kunskap som kommer ut med liksom skrämselpropaganda och det är liksom rädsla och sådär. Det skulle vara intressant att veta vad som finns där. Det finns ju inte en grej här då. Det jag kan sakna lite grann från den politiska nivån är att man liksom, det jag skulle vilja se är ett förstärkt demokratiskydd rent alltså lagstiftningskonstitutionsmässigt i Sverige. Det finns faktiskt, alltså i teorin så är det möjligt att avskaffa demokratin i Sverige på 18 månader som form. Sen tar det ju längre tid att förändra institutioner och liksom förhållningssätt och sånt där. Men så svagt konstitutionellt skydd har demokratin i Sverige.
Därför att vi nog också väldigt mycket har tänkt att ja, men det behövs inte. I Tyskland är det ju konstitutionellt omöjligt att avskaffa demokratin. De har en annan historia. Så att det finns ju ett skäl till det. Så. Men det finns mycket saker där i det liksom politiska där jag kan känna att här saknas det lite djup i tanken. Dels så saknas det liksom demokratikunskap och sen så saknas det ideologisk diskussion, alltså kring värderingar och vilket samhälle ska vi bygga och det där. Va? Och så har det varit länge, och det är inte bara Sverige där det ser ut så. Så det är väl den politiska nivån. Och det här också, så att man inte går vilse att prata om liksom att man, i all välmening nu då, så försöker man forma en kulturpolitik där man ska slå vakt om viktiga värderingar och demokratisk värdegrund och sånt där. Jag skulle säga att det är fel väg att gå. Därför att du öppnar upp för att någon annan kan tolka en sån lagstiftning eller en sån praxis på ett annat sätt. Och det är där jag menar det här, man måste vara lite eftertänksam så att man inte stiftar lagar som går att använda, som går att skruva på. Vi har ett annat exempel också som jag tycker var anmärkningsvärt när pandemin drog igång. Så genomförde man en, och det var en tillfällig lagstiftning förvisso, men den rundade alla utskott och lagrådet som gav regeringen rätten att stänga skolor vid extraordinära förhållanden, under extraordinära förhållanden. Och det man sa, ja, just nu vet vi vad det extraordinära förhållandet är, det är en pandemi. Men vem vet vad en framtida regering tycker är ett extraordinärt förhållande? Så att juridiken behöver liksom där. Och det här gäller både nu, alltså den sittande socialdemokratiska miljöpartistiska regeringen och även tidigare borgerliga regeringen, att man har kört över lagrådet väldigt många gånger. Och lagrådet är en sån här institution då, som ska se till att ny lagstiftning harmonierar med den gamla, att den funkar. Så det är ju liksom en juridisk kontrollfunktion på den lagstiftande. Och om lagrådet då säger nej, bakläxa, då ska man nog ta det och ta tillbaka det till parlamentet och titta på ska vi göra på ett annat sätt. Men det har funnits kortsiktiga politiska skäl till att köra över lagrådet väldigt mycket. Och det här har ökat. Och det är också problematiskt ur demokratisynpunkt. För demokrati är till syvende och sist, alltså även om det handlar om väldigt mycket om det här med värderingar och hur vi i samhället bemöter varandra och hur vi förhåller oss och hur vi lever och allt det där, så är det också väldigt mycket en juridisk konstruktion. Och då måste man vårda den här juridiska konstruktionen. För där kan man vara just förebyggande. Man kan se till att vi har lagstiftning på plats som gör att det där kommer inte gå att göra. Och så vidare. Jag har en till fråga, men jag vill se om det finns någon här. Gå tillbaka, det här, det är så intressant alltihop och så himla viktigt. Men jag tänker också på när du pratar om den här nyfikenheten. Och jag lyssnade på dig en gång på Folkuniversitetet för några år sedan. Och något som slog mig då var att jag tycker att du har liksom ett mod. Jag är imponerad av dig att du verkar ha liksom ett mod att gå till det som jag kanske kan tycka, gud, det där är så läskigt, jag vill inte alls veta hur de tänker, för det är liksom, åh, vad läskigt. Och du demonstrerade för mig då ett mod i det som har inspirerat mig än idag. Och varför jag tyckte det var så roligt att få dig att komma hit under den här veckan. Så behåll den tanken en liten stund. Och sen det här med det goda samtalet. Igår så hade vi panelsamtal med kvinnliga politiker i Skellefteå, toppolitiker. Och då var Malin Rönn Blom, moderator. Och hon är ju väldigt, väldigt kunnig från Karlstad universitet nu. Och då, trots att alla de här kvinnorna tyckte väldigt mycket olika och kom från alla olika partier. Det var några som inte var närvarande då, som inte hade tackat ja eller inte kunde komma. Men det var så inspirerande för det var ett samtal där de här olika åsikterna fick existera. Och det var så
förfriskande och intressant att få sitta och lyssna in till detta samtal. Och den sista utav de här tre punkterna jag ville göra och få en respons från dig till det var att vi hade också en föreläsning i onsdags om samråd, minoritetspolitik i praktiken och samråd. Och samråd med barn. Att plocka in dem i den demokratiska liksom processen redan som barn och inte vänta när de är myndiga och får rösta. Så det är någonting med nyfikenheten, modet och det goda samtalet och nyfikenheten i men hur tänker du? Så där tänker inte jag, men jag vill förstå hur du tänker. Vart kommer det ifrån? Kan du liksom prata till det? Nu håller jag på med mikrofonen. Jo, men jag tror att det där är väldigt viktigt. Alltså vi har någonstans, och det tror jag är ganska naturligt för oss som människor, att vi, liksom, vi har någon sån här bara, det där vill jag inte, det där känns främmande och otäckt och lite skrämmande, alltså så. Jag pratar med de här som jag känner istället. Jag går in i min bubbla. Men jag tror att det är viktigt i en demokrati att vi kliver ur våra egna ekokammare eller bubblor och gör just det här. Kanske inte så att man nödvändigtvis måste tvinga sig själv att nu ska jag gå och prata med en moderat, minsann, eller en vänsterpartist. Om det är så. Så va? Men att man, så rent praktiska saker, det här handlar också liksom om hur, och det här är någonting som jag tänker också vid skolan. Ja men läs ledarartiklar i Svenska Dagbladet, Göteborgsposten etc. och Aftonbladet. Lite politiskt spektrum. Ha lite koll på några liksom webbsajter, någon konservativ tankesmedja och någon lite mera vänster. Så att du får in det här. Inte så att du liksom hamnar i clinch med det, för då kan det, så kan det lätt bli om man liksom så här bara, nu ska jag gå och prata med en moderat. Att du hamnar du liksom i det här. Utan ge dig själv lite space. För att låta det få sjunka in. Så att man får liksom fnula lite grann på det. Och komma förbi sina egna spärrar. Att allt Ivar Arpi skriver i skit. För så är det ju naturligtvis inte. Så. Så det tänker jag. Och det här är ju någonting som nätet ger. Alltså att vi har den här tillgången till allt detta. Och det är ju en fördel med det. Men vi kan också drunkna i det där flödet. Så att det finns ju nackdelar med det också. Så. Men för att jag tänker också att Om jag tar det vetenskapliga perspektivet och mitt sätt att förhålla mig så känner jag att jag har en vetenskaplig skyldighet att försöka begripliggöra även det som på ytan verkar väldigt svårt att förstå. För att om jag går in och tänker så här, nej förintelsen den är obegriplig, ja, då kan vi lägga ner allting. Utan jag måste ju som forskare gå in och så här, jag måste göra detta begripligt. Jag måste hitta den här logiken bakom och kunna förklara det här utan att jag för den saken skulle säga att och det var ju okej, för det var det ju inte. Därför att det också är så att när man möter det som är det man inte håller med om, det som känns främmande, det som känns konstigt, då slipar man också sig själv. Och då är man tillbaka till det här liksom, med det här att kunna argumentera för och ha en bas, en grund att stå på. Att okej, tänkte inte på det. Och då kanske jag måste fundera lite mer på. Och historia är ju då någonting som kan ge också en hel del perspektiv i det här. Det jag försökte lyfta nu när jag pratade om medborgerliga fri- och rättigheter till exempel. Att det finns en massa här genom historien som är tillkämpat som tidiga medborgerliga fri- och rättigheter av överklassen som vi inte tänker på idag, men det är en del av den här demokratiska kampen att också få syn på det som är självklart för oss, och där är ju historien ett väldigt viktigt verktyg så. Och det är väl också någonting så här, ja, ska man prata om någon slags demokratiska skyldigheter som man har då som någon slags bildad människa, låter så pretto, men ändå, då är det väl det att liksom hålla den här processen igång hos sig själv. Och göra det man kan för att liksom dra in andra i det. Så. Men alltså, det är ju ingen slump heller det här du tar upp om det här samtalet. Det är ju ingen slump heller att jag tänker på det här, den här turnén som Jonas Sjöstedt gjorde med Annie Lööf.
där de åkte runt och pratade politik och hade i förväg kommit överens om att vi respekterar varann, vi ger varandra talutrymme, vi resonerar, vi kommer inte att komma överens. Men de hade liksom det här, den överenskommelsen och drog jättemycket publik. Så jag tror också att människor, att det finns liksom ett sug efter ett rimligt, resonabelt samtalsklimat. Att vi inte liksom så här, det är väldigt, väldigt bekvämt att gräva ner sig i en skyttegrav tillsammans med likasinnade. Gud vad skönt det är. Och så himla mysigt. Alla tycker likadant och alla bara så här. Men det leder ingen vart. Tänker jag. Stort varmt tack. Tack för att jag fick komma. Roligt att ni kom. Det är jättefint. Du är så klok och smart och kunnig. Du en liten... får ju ge dig. En liten ödmjuk vit blomma. Ja, tack. Tack Folkuniversitetet som har samarbetat med Demokratiåret och Skellefteå kommun för den här föreläsningen. Kom jättegärna tillbaka, kolla Demokratiåret på Visit Skellefteå. Där finns alla möjliga olika, mycket hög kvalitet föreläsningar och föreställningar och allt annat möjligt gott. Ett riktigt fint smörgåsbord och mycket tänkvärt. Tusen tack för att ni kom och varmt tack Lena.